Ska vi börja med eh, grundkursen då, eh, Uttryck och prioriteringsregeln eh, Vad är en uttryck? En uttryck är hela tiden, handlar om, om du har någonting att förenkla, eller någonting att räkna. Så den här uttrycket 4 multiplicerat med 8 plus 5 multiplicerat med 6, det bara är bara ett uttryck. Eh, vi kommer att gå igenom lite ekvation senare. Så kan jag kanske passa på där sen och förklara vad är skillnaden med den ekvation och uttryck. Men just nu om ni ser, om ni ser ingen tecken som ni ser där. Då kan jag, eh, visa Det finns ingen tecken där, det betyder att det är bara är uttryck. Det var den som en av de viktigaste Eh, sättet att kunna se om det är något uttryck. Det finns ingen lika med där. Eh, den här likamed-tecken där är på grund av att ni har räknat den som eh, som säger, uttrycket säger. Men inte på grund av de här eh, är en ekohund från början. När man går, räknar prioriteringsregeln, det betyder att man det är regel, så går man emot det så blir det fel, svaret blir det fel. Jag brukar skoja till mina elever och säga ja, då hamnar ni i fängelse. Men en regel, samma som trafikreg trafik trafikregler och sådana, man måste följa så att det blir ingen olycka på något sätt. Det är samma sak här. Och reglerna säger man så här, multipika on hd först, det kan öka den här sen. Så ni kan inte addera eller subtraho, subtrahera in, när ni har inte gjort multiplikation eller division. Ser ni här, 4 multiplicerar med 8, ni måste göra det först som de har gjort här. Det blir 32 då. Och här är det 5 multiplicerar med 6 och det blir 30. Så har man 32 plus 30, då är det 62. Vad pratar man om den här då? Då pratar man om 8 kronor, alltså fyra stycken den här bullar och det här är 6 chokladbitar eller kaka kanske. Då behöver man, om man vill köpa fem stycken, så vill man köpa hur, veta hur mycket kostar det så kan man göra på det här sättet. Bullarna uh, och kakorna kostar 62 kronor då. Du köper sju bullar istället och betalar med 100 kronor. Hur mycket får du tillbaka då? Du kan väl räkna 7 gånger 8, det kostar där. Och sen från 100 så tar vi, eh, subtraherar vi 56, då den kostar på den här. Det är väldigt, väldigt uh, no, verklighetsbaserat. Alltså man räknar först vad det är multiplikation som sagt här, innan man tar subtra. Så kom ihåg det. Så till exempel har jag även division då, kanske de har inte gjort här division till exempel 10 eh, dividerat med 5 eh, minus 15 eh, dividerat äh, med 15 till exempel. Så har vi den här måste vi göra först så har vi 2 Minus, den har vi, 1. Så det blir det jag brukar göra under ställ, det blir 1. Så kom ihåg det, att det är den som ni ska göra.